Christmas. It's a magical time full of kisses. Hej då på och välkomna tillbaka till en ny video! Alltså killen ditt skratt. Och idag så gör jag ett till samarbete. Förlåt. Så, idag så har jag teamat upp med JFR. Alla produkter som jag visar i den här videon finns länkade i beskrivningen. Och med rabattkoden VICTORIA30 så antar jag att ni får 30% rabatt, vilket är supernice. Men idag så gjorde jag en lite speciell video, för jag frågade JFR så här: skulle ni vilja göra en video där jag beställer hem några saker och så ger jag dem till mina vänner och så öppnar de dem i en video? Och de sa att det var en bra idé, så idag gör vi det. Och jag vet att jag inte varit jätteambitiös med inslagningen, men alltså sånt i livet. Det, jag tycker det är väldigt fint. I'm sorry. Yeah! Det märke betyder väl typ såhär för evigt. Jag vet inte. Ja, det gör det. Jag det är typ en åtta. Men det ser ut som en åtta. Det är en åtta. Varför har... Och med... Det var jättefint. Det är en till påse, wow! Jag gillar den här räven. Ja, den är ganska creepy. Ja, det här är påsen. Varför ser det ut som jag? Oj, vad kul. Okej. Okay. Så det där är då chokers. Åh! Chokers! Vi tar den mjuka först i så fall. Jag gillar att alla kommer. Ah, wow. Nej, men jag var bara inte beredd på det. Vadå? En klocka. Har den batteri i sig? Ja. Ah. Så den håller på att gå nu? God. Ja, du ser väl, den är där borta. Where is love? Oh, en till påse. Det blir rena rama påse. Kaos här. Oh my god, Emma, we're twins. No. Thank you, I love it. It's men den har ju så här lite... tunnare band. Yeah. Man har på vänster. Ah, ja. Mm. Men jag är egentligen, alltså jag brukar ha den här, men nu har jag armbandet så. På här. Va? Jag får panik på vänster. Ja, det är, alltså jag fattar. Nej, jag brukar ha den här framme, men man ska ha den här, men jag har den framför, oj. Ja, framför kulan. Ja. Men då gör du inte böja. Då håller jag koll på klockan i skolan. Ja, men jag brukar inte böja. Men Emma, vi... Ja, då kan Smilla köpa nästa då. Yes! I needed this product. It's a concealer. No. It's an eyebrow. Vilken är det? Ja, det är NYX. Mm. Yes! Det är den som jag har. Och jag tycker den är skitbra. Den är skitbra. Den är fin. Jag Smilla snackade om det igår. Hon sa att hon ville ha en penna. Så. Jag tog ju färgen... Du kan väl öppna en gång. För jag tog ju färgen brunette. Det är den jag hade förra gången, tror jag. Okej, okay. För jag har ju en som är lite så här gråbrun. Yeah, you like my knee, don't you? It's so nice. Den här är ju lite rödare. Passar den här, Jasmin? Måla inte så hårt. Thank you! Brushes! I'll brush! This is like Christmas! Du måste känna på dem, alltså de är så sköna. Jag får känna. Men du får ta men jag får din! Men de var jättefina. Mm. Damn, jag gick från inga eyebrushes till typ algebra. What happened? Algebra! Men Emma, släpp telefonen. Men jag måste hitta Rasmus. Peace. I'm kind of hungry. Yeah, jag med. Om pizza. Ja! Oh, men, det, oh. Nej, det var... men vänta, vi filmar. That is called Miss Handle. Miss Angel. Hallå, den fastnade. Lee Humble. Vad ska vi kan vi inte äta pizza? Ull. Ja, precis. Nu har alla fått sina saker och vad skulle ni säga? De är jättebra. Ja. Att fina. Yeah. Jag bara, de är fina. I love to know time. This is my eyebrow from brynpen. And this is my, vad är armband på engelska? Bracelet. This is my bröstlet. Gilly, sit down! I'm sorry! Det här är... Och sen en klocka. Tycker ni om kvaliteten? Ja, klockan är bra, 4 över. Alltså, klockan funkar ju. Brynpenna har jag haft för och jag tycker den är jättebra. Så. Mm. Och chokersna är jättefina. Chokersna. Mm. Okej, okay, vad tyckte du? Jag är jättenöjd. De har borsten också. I'm very happy to have them. Det är så cringe, jag bara, yeah. Men okej, alltså såhär, jag vet ju att Kaylee vill såhär, utveckla sitt smink liksom. Och då så är det roligt. Det är jätteduktigt. Jag tror inte du menar jag. Ja, men alltså, jag menar att hon vill ha mer material att kunna sminka sig.
Och då är det jätteroligt att få liksom så här, lite nya sminkborstar. Yeah. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte rabattkoden. För den är ju Victoria30. Då får ni antagligen 30% rabatt. Det står på skärmen. Så tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Så glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Puss på er. Wow, nu är det så.